Det är sjukt svårt och annorlunda mot typ fyrhjuling och cross och allt jag någonsin har kört. Hallå allesammans! Oj, nu vart det superfullt. Välkomna till en ny video! Kolla här! Ja, det kanske inte kom så mycket rök. Det är 15 minus ute idag. Och titta vad vi har lastat här borta. Titta vad vi har lastat. Idag är det premiär som ni har väntat. Vi ska ut och göra första körningen i min Polaris 700. Alltså det kommer bli så roligt! Så vi ska dra till ett ställe där det finns lite skoterleder, det finns lite gamla backar och du vet så här, lite terräng. Och här som ni ser här, här har vi, i Västerås har vi bara typ 3-4 cm snö på sin höjd. Dit vi ska är det 25 cm så det blir perfekt för en första körning. Jag har aldrig, du vet så här, lagt om kullen skoter, jag har aldrig åkt på mattan. Bara, aldrig något av det har jag gjort. Så det blir första gången idag, så nu drar vi. Vi är på plats! Nu är vi på plats! Som ni ser här, ungefär 30 cm snö har vi här. Det tror jag blir perfekt eftersom jag typ aldrig åkt skoter. Jag åkt en gång skotersafari med min tjej med någon så här V70 skoter typ. Men vi ska börja med att försöka få igång den, för det är trots allt 15 minus ute. Så att, får vi prima honom lite, eller hur? Bara dra runt så han får lite kåk i färgen. Jag känner på. Det var tyngre att dra nu än när vi drog i garaget, kan jag säga. Taktar i minusgrad. Ja, jag tar och hämtar hjälm och grejer så kör vi igång där. Då är det dags. Första körningen på skoter. Det här ska bli så spännande.
fett snabb. Ja, då har jag kört kanske 5 minuter på skoten. Det är sjukt svårt och annorlunda mot typ fyrhjuling och cross och allt jag någonsin har kört. För när man ska svänga så bara hamnar man så här off-center hela tiden. Och jag vet, Gurra har ju pratat mycket med om att man måste liksom, man kanske behöver kliva över på ena sidan och du vet, allt sånt där. Men som sagt, första gången och det känns, alltså den är så sjukt snabb. Alltså det är bara, jag duppar, sticker på typ. Men jag tänkte att nu ska jag hålla på och leka lite här, det finns en oplogad yta här. Som är typ 20-30 cm snö och sen upp igenom dike och lite, jag får lite känn på hur skoten beter sig i olika lägen typ. Så, testar jag det då. Bättre det någon snö eller när man gasar? Fart först. Snabbare så att det blir en sväng, då är det så här lång... Ska det vara mer snett då? Jag tror du skulle vänta på så här. Alltså... Ja, okej. Ja, prova. Ja, nu har jag kört i alla fall en halvtimme. Ja, kramp i tummen har jag. Och ja, det är svårare än jag trodde faktiskt. Det är roligare än jag trodde, för det är sjukt kul. Och när man trycker på gasen så skickar det på något. Alltså det enda jag kan jämföra bara, det är när jag körde min, jag hade en Can-Am 800R förut, en Renegade. Det är typ snarlikt mot den här. Alltså det är sånt toppdrag så att det är helt, ja det är så sjukt kul. Det är säkert jättesvårt för er att förstå hur kul det är, men jag tänkte att vi ska köra lite till här. Här har vi typ en och en halv meter hög snövall. Och så är det puder på andra sidan. Så jag tänkte om jag skulle känna lite på skoten. Småhoppa lite eller något. Jag vet inte. Inte hoppa kanske så. Men bara så här. Wham, wham, bara känna lite på den. Så Gurra ska få värma sig lite i bilen. Och sen tar vi lite småskutt. Alltså, hur långt ska vi ta?
hela vägen. Mer. Sådär. Nu börjar vi snacka. Det är ju ramlat. Jag kan ju typ ligga så här. Jaha, damer och herrar. Det var första skotertesten det. Det är sjukt mycket svårare än vad jag trodde att det skulle vara. Men också sjukt mycket roligare. Och jag vet att det är många som kör skoter. Jag vill ha alla tips ni kan ge. Hur man ska stå, vad ska man tänka på när man kör kurvor. Allt sånt här. Så kommer det nog komma lite skotervideos framöver. Vi ska åka uppåt i landet och sådär. Så att ja, jag ska träna lite till. Så vi ses i nästa video. Varje måndag, varje fredag 15:00. Ha det bäst! Så kolla in det här. Woho! Det är en båt!